Eller kan jag gå ner? Jag tar mig. Ja, tack så mycket. Radio som Nilsson heter jag. Och vid den här tiden idag ungefär så skulle jag ha stått på mitt slakteri i Dalarna och ställt av efter dagens slakt. Men jag kommer hit idag. Några av er kanske känner mig från Noreas årsstämma. Jag vet inte, det är lite samma klientel, verkligen. Och det är helt enkelt så att jag blir en röst åt alla oss som varje dag jobbar och sliter för er. Överklass, kapitalister och tjuvar. Trots att ni är en sån väldigt liten del av befolkningen så är det ändå så att ni är 90% av alla tidningar. Och 70% av all egendom. Och då är jag lite allmän, som det heter. Men för att prata om Investor så är det ju faktiskt så att ja, vi vet ju alla här att Investor är en del av familjen Wallenbergs oinskränkta makt. Och Wallenbergsfären äger ju då 40%, eller äger, ska säga, kontrollerar 40% av Stockholmsbörsen. Och apropå det ni just sa om valet och vilken utveckling som Investor och familjen Wallenberg vill se, så är det så att jag vill passa på att gratulera Investor och familjen Wallenberg till höstens vinst i riksdagsvalet. Det är ju nämligen så att det spelar ingen roll om vi får en socialdemokratisk, en borgerlig eller en nationalistisk regering. För mer inflytande i skola och utbildning, banker, råvaror och industri så får ni lätt politikerklassen här i Stockholm att dansa efter er pipa. Verka utan synas, det är ju familjen Wallenbergs motto. Och som ni vet, antar jag här inne, så grundar sig naturligtvis allt det här i det ekonomiska system. Och där fullföljer ni era roll med råge, får man säga. Det är också fullt naturligt att det här finns en konflikt. Då era intressen står i direkt motsats till oss andra, vi som utgör folket. Vi kommer en vart idag att resa oss. Och då kommer det inte att finnas som plats för er och ert parasiterande. Ja, ni skämtar. Det är ett sundhetstecken. Jag är övertygad om att nödvändighet och rätt kommer föra oss in i ett nytt samhälle. För det är det, historien. Och så då kan man väl säga att det får väl bli en inringning för mina två frågor som jag har här. Hur kan det vara nödvändigt för de fem högst betalda styrelseledamöterna i Investor att betalas mer enbart i arvoden på ett år än vad en vanlig enlig svensk arbetare tjänar på hela sitt liv? Och med vilken rätt ska ensamma mödrar behöva ta blankolån för att köpa glasögon till sina barn, samtidigt som era söner och döttrar bräker sig i kokain, champagne och kaviar på franska guldkusten. Jag har idag kommit hit till årsstämman ensam för att säga ett sanningens ord. Lyft ur en verklighet som de flesta av er aldrig har sett. Men en dag kommer vi att vara många fler. Och vi kommer att klättra över grindarna till era lyxvillor och kräva tillbaka det som rättmätigt är vårt. Alla de miljarder som ni har stulit från oss när ni har tagit mervärdet av vårt arbete och gett oss några tusenlappar till mat och till hyra.
Hyra, vi betalar till bostadsbolag som ni äger. Bostäder som vi har byggt, som vi underhåller och som vi administrerar. Mat som vi köper från era matvaruaffärer. Mat vi själva säljer och som vi producerar i era fabriker. Så om herr Wallenberg är snäll och tittar upp ifrån blocket där, så ska jag skänka lite kultur också. När jag citerar författaren och diktaren Ernst Kästner. Hur länge kommer du att fortsätta berika dig själv? Hur länge kommer du åt för guld och värdepapper? Spara på rullar och buntar av pengar och guldtackor. Du kommer att förlora allt. Du är mästare över maskiner och länder. Du har tagit pengarna och makten. Varför vill du inte förändra världen innan vi kommer? Tack så mycket! Tack ska du ha! Nej, det är inte okej. Det är faktiskt så att det är helt okej att vi tycker annorlunda. Jag har största respekt för vad du säger. Jag råkar inte hålla med dig. Men vi har ju någonstans demokratiskt beslutat i det här landet som i så många andra länder att leva efter en viss tågordning. Marknadsekonomiska principer. Man må inte tycka om det, men det är vad folket har beslutat. Och då är det ju faktiskt så att det system som jag tror på, till skillnad mot du, baseras på att genom att skapa arbete så skapar man ett skatteunderlag som i sin tur är förutsättningen för att Sverige ska ha ett av de absolut rikaste sociala stödprogrammen som finns i hela världen. Det skapar arbetstillfällen, det skapar skatteunderlag, det skapar ett stöd till de behövande som är större än nästan i något annat land i världen. Jag är stolt över att vara en del av ett sådant system. Jag är stolt över att vara med och kämpa för att utveckla de här arbetstillfällena. För om vi inte gör det, då kommer vi inte att skapa det här underlaget som skapar det system vi har i Sverige idag. Men allt det som vi har talat om idag, för att svara på de frågorna, för att gå framåt, så måste också vi kämpa, så måste också vi leverera, annars fungerar inte det här systemet. Det är min syn. Det är min syn på Sverige som demokrati, det är min syn på det ekonomiska system vi har valt i det här landet och det är min syn på hur man på bästa sätt ger människor stöd i vårt land, de som behöver det. För jag håller med dig, det är självklart så att den ensamstående modern som behöver glasögon till sitt barn måste få hjälp med det. Det är självklart. Och så vet jag förstår det, så får de det i vårt land också. Så jag köper inte din något hårdragna beskrivning. Det är min syn. Tack så mycket för det. Du är varmt välkommen. Ge honom en mikrofon. Tack så mycket. Ja, så du menar att det är du som skapar arbeten. Du menar att behoven finns inte redan från början. Du menar att det är ni här, ni som profiterar, parasiterar, det är ni som skapar arbeten. Det enda ni gör är att ni äger fabriken, ni äger maskiner. Det vi jobbar, det vi skapar produkter. Vi skapar tjänster som vi själva köper. Tyvärr så är det väl så att ni är egentligen bara en liten petitess som förr eller senare måste slängas på historiens sophög. Och demokrati, jag sa ju det, verka utan att synas. Det är klart att det som du kallar för demokrati skulle jag kalla för marknadens diktatur. Just därför att mamman som måste ta bankolån för att
köpa glasögon till sitt barn. Vilket man måste göra eftersom, men jag förstår att du har aldrig behövt och älskar några pengar till några glasögon, så du vet ju inte. Men det är så att man får ett bidrag och räcker inte bidraget på grund av att ens barn faktiskt har en ganska grovt synfel, då får man finansiera det själv. Men demokrati, om jag får det här långt för en kort slutreplik där innan, vi måste börja stämma. Ja, då avslutar det här om demokrati bara. Det blir väldigt löjligt av dig att stå här och snacka om demokrati, när vi vet att Wallenbergsfären kränger vapen, radarsystem till Saudiarabien, till Yemen och så vidare. Låt mig bara säga det att du har en syn på demokrati, jag har en annan. Du talar om att vi verkar utan att synas. Det råkar vara ett valspråk från en tidigare generation, och det är att verka utan att att vara utan att synas vara. Jag tycker det faktum att vi står här och står till förfogande till alla era frågor fritt och öppet, och det gör vi även under resten av året, det är väl ett ganska tydligt tecken på att vi inte går och gör oss i alla fall, utan tvärtom engagerar oss och står rakt upp framför alla människor. Det är min syn på demokrati, det är min syn på hur vi ska förhålla oss till samhället i övrigt. Jag tycker inte att det finns någon anledning att repetera det jag har sagt om det ekonomiska systemet, hur jag tycker att det ska fungera. Det står jag för och är stolt över det som vi och naturligtvis alla våra företag står för, inte minst tack vare er aktieägare. Tack. Tack så mycket Jakob, tack så mycket Johan.